Ja, men hej. Nu kommer en uppgift här där du ska göra videokalage. Och det finns lite såna här olika redigeringar man kan göra. Till att börja med är det något som heter cutaway som man lägger klippet ovanpå det andra. Då kan man behålla det gamla ljudet. Så att nu när jag pratar så dyker in ett annat klipp. Men det är fortfarande min röst som är här. Jag kommer visa lite grann. Och utifrån den här cutaway som precis var så kan man även göra lite andra grejer. Här kommer en som heter bild i bild. Och då tror jag här uppe någonstans så finns det något litet annat klipp som man kan använda sig av. Det heter bild i bild. Sen finns det split screen. Ska vi se. Oj! Händer det något här bredvid nu? Ska vi se. Det här är en split screen. Mm. Och sen finns det något. Nu blir jag lite rädd där, för nu kommer en green screen. Ja! Det lägger man in då med genomskinlig effekt så det blev en green screen. Och sen så ska jag sucka och göra det till en stillbild. Och sen ska jag fortsätta prata. Frys bildruta heter den. Ja, det där. Nu pratar jag vidare men jag gjorde om det där till en stillbild. De här effekterna är bra att ha koll på i iMovie. Nu ska jag ditt videokollage. Lycka till!